detta svaret är ja. Finansutskottets betänkande 8, stärkt konsumentskydd på inlåningsmarknaden. Här har jag yrkat bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Oscar Sjöstedt med flera SD. Bifallsutskottet, bifallsreservationen och Björn Söder, Sverigedemokraterna, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till finansutskottets förslag i betänkande 8. Röstar nej för bifall till reservationen av Oscar Sjöstedt med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering, ja för utskottet, nej för reservationen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 45 ja-röster, 10 nej-röster och en ledamot har avstått.